Välkomna tillbaka till Fortnite. Vi spelar den nya mappen och jag såg en kille där borta. Kom han in? Kan inte jag annat än att döva. Dör. Ser knappt ut som det har varit någon här i Shifty Shafts. Jaha du. Jag hör någon här uppe. Switcha lite fel. Massa nya. Det är lite nytt, mina binds och sånt, så att jag får inte ihop det riktigt ibland. Jag får tyvärr skylla på det. Vi springer vidare mot lite action i alla fall. Kills blir det ju ändå, verkar det som. Än så länge. Ska vi se, han gömmer sig bakom trädet. En där. Se om vi kan lura honom lite kanske. Ta the high ground. Komma bakom. Nej, så duckar han undan precis. Amen. För tusan. Det är ju lätta snipes ju. Bygger han sig ner. Han har inte ens kopplat var man är liksom. Så ja. Ska vi se om detta går vägen. Hade ni något gott till mig? Lite ammo. Och ja. Där höll jag på att sumpa alltihop, kan jag säga. Det såg ni säkert också. De drar iväg ett skott där, bara
visa att jag vet var han är någonstans för, så jag hinner hila också. Där uppe har vi en. Här var han inte i busken. Där hade vi en. Ska vi se här om vi bara ska springa eller om vi ska utmana den rackaren där nere. Vi gör så. Måste ju springa boys, måste springa. Är någon som kommer gå för lådan där nere? Har vi någon som creepar upp lite? Dude, creep. Hey. Där fick vi den rackan. Ska vi se. Fem kvar. En är där. En borde vara här borta någonstans. Fortfarande innanför ringen. Trodde inte det. Bara chansskött. Hade varit kul om den dippade igenom grenarna. Och nu du, han har raket i sina. Jag ser vapnet. Harassa han lite. So far so good. Nu kommer den värsta. Hoppar han ner. Lite jobbigt när man inte har någon launchpad. Ska du nu börja harassa där borta ifrån igen? Jag måste ju röra på mig med. Där hörde jag skottet, ja.
jävla macken. Det är inget bra ställe nu. Ute och springa. Tre kvar. Japp, jag hörde dig och såg dig. Oj. Råkade whiffa det lite. Åh, det är så nära. Det är så nära att jag dör där. One on one. Och han har såklart platsen, ringen på sin sida. Kan jag få mig en liten rocket launcher här nu så är jag nöjd sen. Kom igen. En till sån, det vill jag inte ha. Där är vi! 13 kills! Kom igen, first win! På nya mappen. Tack så mycket för att alla tittade. Glöm inte att trycka på like-knappen och subscribe om du är ny. Vi hörs i nästa video. Hej!